han kom bort. Eller Larssons melodi. Jaha, hur var det här nu då? Goddag, jag söker inköpschefen. Är det överenskommen tid? Nej, det är det inte. Så vem får jag lov att anmäla då? Mitt namn är Larsson, aktiebolagets systemmaskiner. Får jag tala med ingenjör Gullbrand? Gullbrand? Ingenjörn har besöket av en herr Larsson, aktiebolagets systemmaskiner. Jaha, ja. Ja, jag har väldigt ont om tid, men be hon komma in. Jaha. Ja, herr Larsson, varsågod. Det är den där dörren. Tack. Tack. Säg vad man inköpschefen heter nu igen. Gullbrand. Ingenjör Gullbrand. Tack. Tack, tack. Stig in. Goddag, mitt namn är Larsson från Systemmaskiner. Ja, jag hörde det. Goddag. Varsågod, sitt. Ja, jag är inte lång stund för, herr Larsson. Jag har ett sammanträde om några minuter. Men vad gäller det? Ja, anledningen till att jag kommer att störa inköpschefen är att jag har fått överta bingoverken som kund efter herr Johansson. Och då tänkte jag... Har Johansson slutat? Ja, slutat och slutat eller fått sluta. Det är som han själv vill ta det. Det var mycket tråkigt. Johansson var en trevlig bosse. Vi hade de allra bästa kontakter, han och jag. Ja, jag förstår det. Här står nämligen på kundkortet. Gullbrand är en mycket trevlig och förståndig karl. Jaså, står det det? Nå, vad hade herr Larsson på hjärtat? Ja, egentligen vill jag bara titta in och presentera mig och höra efter om inköpschefen för dagen har intresse för någon av våra nya systemmaskiner. Nej. Jo, på vägen upp så tog jag mig friheten att titta in på er dubbliceringsavdelning. Och herr Andersson där, han sa att den gamla Steam 22, den är slut och färdig att kastas på sophögen. Och jag håller med honom. Det har kommit fram mycket bättre grejer. Nå, jag är färdig för sophögen är väl lite för mycket sagt, herr Larsson. Steam 22 är ju fortfarande ett fullgott arbete, så vitt jag vet. Inte i jämförelse med vår. Ja, jag vet också att det har kommit en hel serie nya maskiner. Men får jag säga, herr Larsson, en sak nu från början som kanske kan undanröja alla missförstånd i framtiden. Vi här på Bingoverken tillåter inga representanter att gå direkt ut på våra avdelningar utan att först ha kontaktat oss på inköpsavdelningen. Herr Larsson är ursäktad för den här gången, men lägg gärna det här på minnet. Gullbrand, vi tar det. All right, jag är snart ledig, jag kommer. Ja, herr Larsson, som sagt. Har herr Gullbrand hört talas om vår nya kartografmaskin? Ja. Det är en förnämlig grej, eller hur? Ja, jag vet inte det. Inte? Får jag tala om för herr Gullbrand att maskinen har blivit en fantastisk försäljningssuccé i USA och England. Skårenobjektivet i förening med elektrokonduktivmetoden gör det möjligt att ta fram 300 exemplar i timmen. Och den är billig och driftsäker. Billig och driftsäker? Den kostar ju två gånger så mycket som Excel-maskinen och... Inte det lite väl tidigt att tala om driftsäkerheten, herr Larsson? Det första exemplaret visades ju på mässan i förra veckan. Ja, vi har givetvis fått del av erfarenheterna från USA och England. Och så har vi förstås själva prövat den också. Jaså, hur länge då? Ja, låt mig se. Vi fick hem den för två månader sedan. Och sedan dess har vi haft den under daglig test och provning på vår serviceavdelning. Och de proven visar, herr Larsson. Ja. Jag måste ge mig iväg nu, herr Larsson. Men ni bör få veta att jag känner till att första exemplaret av kartografmaskinen kom till er med flyg för, ja, exakt 14 dagar sedan. Bättre lycka nästa gång, herr Larsson. Ja, jag blandade kanske ihop maskinerna. Ja, jag förstår. Det händer ju så lätt. Innan jag går så skulle jag vilja överlämna en liten present till inköpschefen. Jag har den här någonstans. Här har jag en cigarettändare. Det kan väl alltid komma till användning. Varsågod. Tack. Hur lång tid tar det där sammanträdet, herr Gullbrand? Ja, det är svårt att säga. En halvtimme, en timme eller mer. Hur så? Jo, jag tänkte att vi kanske kunde äta lunch tillsammans. Herr Gullbrand ska väl i alla fall ha en bit mat och jag skulle kunna komma tillbaka och hämta herr Gullbrand vid tolvtiden om det passar. Tack, men jag har inte tid och nu måste jag ge mig iväg, herr Larsson. Adjö och tack för idag. Larsson gick hem och letade efter melodin.
mitt namn är Larsson från Systemmaskiner. Jag har avtalat tid med ingenjör Guldbrand klockan 10. Ett ögonblick. Ingenjör Guldbrand? Ja. Det är herr Larsson från Systemmaskiner som söker ingenjör. Ja visst ja. Be honom sitta ner ett ögonblick. Jag är strax ledig. Jaha. Varsågod, sitt ner. Tack. En timme senare. Goddag, herr Larsson. Jag är ledsen att ni fått vänta. Goddag, inför Guldbrand. Det är ingen fara. Jag har suttit bekvämt här ute och jag förstår att det kan vara svårt att hinna med. Jag ska därför fatta mig kort. Förra gången så talade vi som hastigast om vår nya kalkografmaskin. Ja, jag känner till allt om maskinen. Men det är inte alls aktuellt för närvarande. Jag har ändå tagit mig friheten att göra en kalkyl som jag tror kan vara av intresse för bingoverken. Jag är inte intresserad av kalkyler som presenteras av säljare. Jaså, det var tråkigt att höra. Får jag säga så här istället? Eftersom vi väl känner till förbrukningen av kort och papper till fagermaskinerna. Tacka katten, för det är ju vår leverantör. Ja, och just därför inför Guldbrand så har jag haft möjligheten att skissera upp ett flödesschema som kan innebära en besparing av mellan 25-30% av förbrukningen på just det här avsnittet. Jag har också skisserat in några nya tänkbara rutiner här. Vad jag nu vill fråga inför Guldbrand är följande. Jag disponerar maskinen i nästa vecka och skulle därför gärna vilja göra en praktisk demonstration här på bingoverken för ingenjör Guldbrand. Vi kanske kunde få med kamrern och chefen för ritkontoret också. Jag tror att de skulle ha glädje av att se vad maskinen verkligen kan prestera. Snälla herr Larsson, jag har ju redan sagt er att jag fått alla de informationer jag behöver. Och i övrigt har vi ju fått er offert med ett hudlösa pris. Om saken blir aktuell igen så får ni väl komma in med en ny offert, men i så fall till ett helt annat pris. Jag har en annan offert här från Scalenius & Company och de säljer kartografmaskinen 1400 kronor billigare än ni. Det låter ju bestickande, men har inför Guldbrand och tagit hänsyn till de serviceåtaganden som vi innefattat i vår offert? Service och service, alla företag talar om service. Det låter ju så vackert i offerterna, men hur är det egentligen i verkligheten? Det var bra att inför Guldbrand tog upp den frågan. Jag har nämligen här kopior på de servicebesök vi utfört under de 3 senaste åren och jag vore tacksam om jag fick lämna den som ett komplement till vår offert. Ja, om det nu kan känna någonting till. Men jag har ett annat problem, herr Larsson, som ni kanske kan hjälpa mig med. Vad är det för problem, inför Guldbrand? Ni har ju skrivmaskiner på ert försäljningsprogram. Ja, det har vi. Saken är den att jag har lovat min son en reseskrivmaskin. Jag hade tänkt att komma över en begagnad, men det visade sig att de är så rasande dyra. Vad är ert pris på er billigaste modell? Den minsta typen kostar 380 kronor. Och på det har vi 25% rabatt, eller hur? Men eftersom jag köper den helt privat hade jag tänkt med ett alldeles speciellt pris. Herr Johansson brukar hjälpa mig ibland. Han tog ut såna här saker på sin personalrabatt. Jag ska göra mitt bästa inför Guldbrand och återkommer per telefon i eftermiddag. Vad hände med Johansson? Fick han sparken? Det känner jag inte till. Jag vet bara att han slutade för 3 veckor sedan för att börja en annan anställning. Vi var mycket goda vänner, Johansson och jag. Tjenare, förlåt att jag tänkte mig på så här. Hur mår du? Det var bra. Det låg ett meddelande på mitt bord att du hade sökt mig. Jo, förstår du. Saken är den att firmans motorklubb ska ha sitt årliga motorrally. Och vi behöver en del priser. Vi fick ju en del saker av dig förra året. Jaha du. Hur många behöver du? Ja, vi är glada för vad vi kan tigga ihop. Jag har inga dyra saker, men kan du skrapa ihop ett 10-tal priser så är det mycket tacksam. Ja, jag ska se vad jag kan göra. Alltid kan jag få ihop något. Hur brådigt är det? Högsta brådska. Tävlingen blir nästa vecka. Jaha. Då tittar jag inte dig imorgon eller övermorgon. Ja, det är fint. Slå en signal innan du kommer. Vi säger då. Hej. Tack du. Hej. Nästa gång knackar jag själv. Yeah. Hur länge har Larsson varit säljare? I 3 år. Gillar ni jobbet? Ja, jag tror inte jag skulle kunna tänka mig något annat. Men är det inte slitigt att dag efter dag ha att göra med sådana som mig? Jag tycker alltid ett besök är spännande. Och Larsson fann melodin. Liksom Guldbrand. Jag heter Guldbrand, men jag stavade så där. Vad trevligt.
och sitt ner. Tack. Inför Gullbrandt nämnde vi vårt senaste telefonsamtal att planerna på ett eventuellt inköp av kartografmaskinen var bordlagda. Ja, det är alldeles riktigt. Kamre Sten och jag diskuterade saken i förra veckan och kom fram till att vi klarar oss ännu en tid med de gamla maskinerna. Det är frågan om mycket pengar, herr Larsson. Det får man nog säga, det är en stor investering. Jag tycker maskinen är för dyr. Det kanske kan tyckas så, men med tanke på vad maskinen presterar så blir maskinkostnaden försvinnande liten. Jag har tagit mig friheten att göra en del kalkyler som är baserade på nuvarande rutiner och också på en del nya rutiner som kanske kan vara av intresse för Vingåverken. De här kalkylerna och de flödesschema jag har gjort upp kan givetvis inte ge de exakta siffrorna. Jag har gått efter de förbrukningssiffror som jag känner till och som baseras på de inköp som Vingåverken gjort hos oss de senaste 2 åren. Får jag behålla dem? Ja, givetvis inför Gullbrandt. Ja, det här tror jag Kamre Sten skulle ha intresse av att titta lite närmare på. Som inför Gullbrandt vet så finns det för närvarande bara en provmaskin här i landet. I nästa vecka disponerar jag den maskinen och jag föreslår att vi får installera den här hos er på prov under 1 eller 2 dagar så att Kamre Sten har möjlighet att själv pröva den. Ja, jag vet inte det. Precis, Kamre Sten och jag var ju hos er och såg hur maskinen fungerade bara för ett par dagar sedan. Avsikten med de här provdagarna skulle vara att ni har maskinen i produktion för att bättre kunna bedöma de här kalkylerna. Ja, ett ögonblick ska jag höra om Sten är intresserad. Hej, det är Gullbrandt. Det? Jo du, jag har herr Larsson här från Systemmaskiner. Mm. Han undrar om du är intresserad av att själv prova kartografmaskinen ett par dagar nästa vecka. Har du tid att komma upp ett tag förresten? Jag har inte tid just nu hör du, men kartografmaskinen sa du, den har väl vi lagt på is? Ja, ja, det är riktigt. Men jag har fått några kalkyler och en del förslag som du kanske borde titta på. Jag skickar över dem till dig. All right, gör det. Vi får ha maskinen 1 eller 2 dagar nästa vecka för prov. Vad tycker du? Ja, det kanske inte är så tokigt. Kommer Larsson själv över med den i så fall? Ja, det förutsätter jag. Låt mig se nu då. Jag tror torsdag och fredag skulle passa bra. Det kanske inte är så tokigt att verkligen få den provad. Rätt med Larsson om det passar honom då. Det tror jag det gör. Jag återkommer till dig en stund. Hej. Hej. Passar det er på torsdag och fredag så går det bra från Kamre Stens sida. Det passar utmärkt. Fint. Herr Larsson installerar väl själv maskinen förmodar jag. Det hade jag tänkt mig och jag står givetvis till Kamre Stens förfogande om man önskar någon hjälp eller vidare informationer. Ja, då säger vi så herr Larsson. Ja, då tackar jag för idag och installerar alltså maskinen hos Kamre Sten på torsdag morgon. Adjö för Gullbrandt. Adjö herr Larsson.